Den här cykeln är ju då treväxlad. Den är driven på framhjulet. Och den har fotbroms och handbroms som sitter här. Jag tänkte att vi skulle ta oss en liten tur. Det finns ju ingen hastighetsmätare på den här cykeln. Så jag har kopplat in min mobil och satt på styret här. Så vi kan hålla lite koll på hastigheten. Nu ska jag först sätta på den. Och då ser vi att det är 4 lampor som lyser. Det betyder att den har fullt batteri. Och sen så blinkar det då 1. Så här är ju elväxeln kan man ju säga. Så när man trycker på den här så ska den ju då ändra till nummer 2. Och det gör den inte. Nu lite långsamt så har den fått nummer 3, nummer 2, nummer 1 och där är den då avstängd. Så vi ska börja med läge 1. Så ska vi se hur snabbt den drar. Eller hur långsamt den drar. Så nu rullar vi iväg här. Och nu har vi läge 1 då. Och den driver ju bara när man trampar. Och så lägger jag läge 1 i växelläget här också. Nu är det lite nedförsbacke här. Så att nu går det ju ändå ganska snabbt. Och när man åker över en viss hastighet så stänger motorn av sig. Då driver man bara cykeln på pedalerna. Så nu är det lite uppförsbacke här, men jag har fel växel. Jag lägger i 1:an. Och den driver. Och så hör vi när det blir tyst här då. Där ungefär. Runt 14 km på 1:an. Okej. Då ska vi testa och lägga i 2:an. Med 2:an i. Och så trampar vi. Där slutar den. Kanske man hör ljudet från framhjulet. Det är därför jag vet när motorn slutar att arbeta. Ni hör här. 16. 17. 17, 18. På läge 2. Nu ska vi bromsa lite här. Så. Och så ska vi kolla då läge 3 här. Så har vi 3:an. Då har vi 3:an växel i också. Låter fortfarande. Jag trampar på lite grann uppför här. 22. Jag tror den går upp till 25. Vi får se. 24. Nu vart det tyst. Nu sätter jag igång i uppförsbacken här. Väldigt skönt att cykla i uppförsbacka med en sån här cykel. 20. 22. 23. Nu har den tyst. Nu trampar jag på bara egen kraft här. Så. Tungt är det. För det är tung den här cykeln. 30 km. Svårt att komma upp i mer än 30. Om det inte är riktigt stor uppförsbacka. Man trampar på för allt man är värd. Så den här treväxlade cykeln är perfekt för dem som kanske är rädda att cykla för fort. Annars rekommenderar jag en cykel som har mer växlar. Finns det inte någon jättebacke här att trampa upp för, men man behöver inte anstränga sig mycket. Och det är sällan att man, för min del i alla fall, att jag byter växel. Jag kör på 3:ans växel och 3:ans lampa här på elreglaget.
Man blir inte andfådd om man inte anstränger sig. Det går bara att cykla soft om man vill med cykeln. Så, jag ska använda fotbromsen. Så, upp, drar vi tillbaka. Kan få ganska bra speedy start här. Och startar med trean. Trampar vi tillbaka. 26 kilometer utan att anstränga sig. Tycker jag är ganska bra faktiskt i uppförsbacke. Liten uppförsbacke. Om batteriet stänger av sig eller tar slut så kan man fortfarande cykla. Ganska tungt, för det är en väldigt tung cykel. Man cyklar ifrån de flesta i uppförsbackar, det är lite roligt. Man blir fråndragen i nedförsbackar på en sån här cykel. Har cyklat ungefär 20 km med den här cykeln. Sen är batteriet ganska slut. Så 20 km med 85 kilo. Det klarar den. Och är man lättare så klarar den nog mer än så också. Sen beror ju på hur mycket man trampar själv också. Men om man bara slötrampar så här, så drar den ju mer, och speciellt i uppförsbackarna. Den här cykeln i 3 månader ungefär, och fick fel på den här. Den visade hela tiden en lampa som blinkade även när batteriet var fullt, så den fick vi lämna in och fick utbytt, och det tog 2 dagar för dem att fixa det. Tyvärr fick vi åka 2 gånger då, 80 kilometer, 160 kilometer, för att få den här fixad. Så det var lite tråkigt tycker jag. Annars har vi än så länge inte haft några problem med den här cykeln. Min fru använder den för att skjutsa pojken till skolan på pakethållaren. Och det funkar jättebra, aldrig jobbigt. Aldrig jobbigt i uppförsbackar heller. Även om vi nu bor i Skåne, inte så mycket uppförsbackar, men finns en del.